Bro, come in te la. No, bro. Ya, él la ve que es fallando. ¿Va con de ahí? Yeah.
Nej, jag tror det var inte med flit. Jag tror hon fick armbågen i näsan. Armbågen tror jag. Ja. Kom igen nu, Penny. Ja. Snyggt. Jättesnyggt spelat. Mycket snyggt. Sådär ska man spela. Defense,
12, 4, eller 24, 22. Hallå. Kom igen nu, Mona. Jag ser inte att jag missar den. Nej, nej, det här är en riktig match. Det är semifinal. Kom igen, svära nu. Jag vet inte, vad händer det där?
Yes! Bra, Angela! Varifrån kommer hon? Jag säger till dig, Olle. Bip, bip! Kom igen. Ja. Yes! Yeah.
33:30 till vit.
33 nu!
sekunder kvar. Michaela! Micke Lund! Alltså det är lag, kör de det också? Ja, ja det är riktigt match. Nej! Domar. Finns det någon anledning till det? Det var svårt.